Hallå! Ungen nykomling, skicklig med silvertejp, snabbt fixeri, välkommen nu till MIFT! Ja, MIFT! Ända sedan Monsters Incorporated grundades hade funnits ett behov. Ett behov för monster bakom monstren, de okända hjältarna. MIFT! Går en del sönder, lagar vi den. Behöver en maskinunderhåll, underhåller vi den. Vi är en elitstyrka med polerade proffs. Var och en är expert inom sitt område. Det här är guppen. Guppen? Bläcken. Blocken. Blocken. På vilka fabriken vilar. Och det är en väldigt stor fabrik. Förlåt, jag tror inte att Men innan vi går vidare, några sista ord från den som ska invigas. Jaha, det här är en invigningsceremoni. Men hallå, det här är bara något tillfälligt. Så du ska lämna oss? Lämna oss i en kartong, troligtvis. Precis som Rodney efter den där hydrauliska pressolyckan. Platt Rodney. Är ni med? Skåda! Du ska nu få visa att du är redo för ett evigt medlemskap. Sa du evigt? Ja! Ditt första helgade verktyg. Ja, ah, var det där jag la den? Tyler! Jag bedjer dig! Vrid på muttern! Vrid på muttern! Vad är det för mutter vi snackar om? Jag muttrar inte. Vrid på muttern! Jag tror... Nej, inga muttrar. Jag vill inte ha med muttern att göra. Okej. Bara ni slutar mässa. Jag ska vrida på muttern. Vrid på muttern! Oj! Det får duga. Du har nu uthärdat mutterprövningen och ska nu vandra över till MIFT. Nej, jag vill inte vandra över till någonting. Unge ömfoting, gå genom det eviga medlemskapets dörr. Eviga? Nej, det låter långt. Vägledd av det gränslösa åtagandets ljus. Och bli renad av flammorna utan återvändo. Jag älskar den här biten. Förr hade vi riktiga flammor. Tills Carl tog ett felsteg åt höger. Tändes upp som en sol. Katastrofalt. Men så vackert. Det här är galet, okej? Okay? Er ceremoni är galen. Och när vi ändå slänger fram galna idéer har jag en till er med. Jag tänker dra. Du är på väg mot ett livslångt medlemskap i MIFT. Nej. Känn dig icke ovärdig. Gå genom dörren. Gå genom dörren. Gå igenom och du ska bli en av oss. Åh, strömavbrott nu igen. Och precis när det börjar bli häftigt